Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Här kommer storfavoriten nummer 7, Javis. På väg till ledning före nummer 2, Valeria Vareko. Sedan har vi nummer 3, Magan Holleryd. 5, Perfectica. 6, Herman K. 1, Song Lloyd. I första kurvan så leder nummer 7, Javis. Har 2, Valeria Vareko närmast. Sedan 3, Magan Holleryd. Sedan följer invändigt nummer 5, Perfectica. I andra spår 6, Herman K. Och så avslutar 1, Song Lloyd. 500 meter. Efter en 15,2. Och det är nummer 7, Javis. Längden före nummer 2, Valeria Vareko. 3, Magan Holleryd. Utvändigt är nummer 6, Herman K. Sedan invändigt 5, Perfectica. Och så avslutar nummer 1, Song Lloyd. Drygt 1300 meter återstår med 7, Javis. Storfavoriten i ledning. I rygg nummer 2, Valeria Vareko. Tredje häst nummer 3, Magan Holleryd. Första häst i andra spår 6, Herman K. Invändigt där finns nummer 5, Perfectica. Och så avslutar nummer 1, Song Lloyd. Man varvar på en 17,3. In på sista varvet då med 7, Javis i ledning. Före 2, Valeria Vareko. Som tredje häst 3, Magan Holleryd. Utvändigt är 6, Herman K. Som har nummer 5, Perfectica i rygg. Invändigt avslutar 1, Song Lloyd. 800 meter kvar. Ut på sista bortre långsidan. 7, Javis. Före 2, Valeria Vareko. Och nummer 3, Magan Holleryd. Utvändigt är 6, Herman K. Så avslutar 1, Song Lloyd. Och 5, Perfectica. 3, Magan Holleryd ut och som första häst i andra spår. Det är 7, Javis som leder med 3, Magan Holleryd snett på utsidan. I rygg på ledan finns 2, Valeria Vareko. Fram invändigt där nu som fjärde 1, Song Lloyd. Så är det 6, Herman K. Och nummer 5, Perfectica. 350 meter återstår. Storfavoriten 7, Javis har nummer 3, Magan Holleryd på utsidan. Tredje häst är 2, Valeria Vareko. Sida vid sida, strax inne på upploppet. 7, Javis och nummer 3, Magan Holleryd. Lucka för 2, Valeria Vareko. Då har 3, Magan Holleryd kopplat ett litet grepp på 7, Javis. Här kommer 2, Valeria Vareko. 3, Magan Holleryd eller 2, Valeria Vareko. 3, Magan Holleryd, 2, Valeria Vareko som går förbi. 2, Valeria Vareko.